Tja, välkommen till Öftloss, Svenska Ölkanalen. Västmanlands guld, Västmanland i vårt hjärta helt enkelt. Kopparsmitts 4,8, det har ju varit lite snack om den här. Det var ju Norrlands guld ville ju behålla sitt varumärke, så det var lite tjafs där. Det klev ju faktiskt Petri in där och gjorde och markerade, så det är kul. Sen är det ju kul, alltid retar det någon. Det är kul, det retar ju någon då uppenbarligen. 4,8%, 17,90 kostar den. Det är Batch 700, så det är lite till att fira tydligen. Jag hoppas att den är god, jag har faktiskt, jag vill det. 17,90 för en hantverkslager om den är bra. Det är trevligt. Jag vill ha skum, men då kan jag inte dricka heller. Så då läser jag vad smakprofilen på bolaget säger. Den som alltid är fel, maltig smak. Inslag av ljust bröd, honung, banan, citrusskal och örter. Banan? Vill vi ha banan i den här lagern? Ja, jag vet inte. Det luktar ju klassisk lager, så jag står lite precis till under det här lilla fjolparasollet. Skit i det, det är sommar och det är skummigt. Då kör vi, hej. Lite som förväntat. Jag hade velat ha en lite fräschare egentligen. Lätt maltighet. Den tar inte över. Den är absolut drickbar. Men i min värld hade jag lika kunnat köpt en annan guld om det är så. Det gör mig detsamma. Vill jag betala några kronor mer för en hantverk? Ja, det kan jag göra. Men jag hade ju velat haft, eftersom den är på 4,8, då hade jag väl haft lite mer fräschör i den. Den är ganska intetsägande och trist. Men den är ju vad man säger, en Västmanlands guld helt enkelt. Antrappsnittet var 3,21, men det var då bara 73 check-ins. Vilket tycker jag är lite konstigt, dock för att det var sån hype i media om just den här varumärkesdebatten och grejer. Och Petri har ju tryckt ut reklam som fan för den här, för att det har varit VLT. Jag kommer länka VLT, några VLT-reportage och så också. Och Beer News hade också om den, om ni har missat det. Betyg då? Nej, men den är inte jättefestlig, men det är ju kul och jag köper den gärna. Ja, för att vi kan slåss mot drakarna. Snittet var 3,21. Jag kliver in på snittet. 3,2. Tja. Thank you.